Så där, då ska jag bestämma ekvationen för den rätta linjen som går genom de här två punkterna. Och då har jag så att Lutningen för en rät linje den kan jag skriva så här. Det är då förändring i Y-led genom förändring i X-led. och Det är lika med Y2 minus Y1, X2 minus X1. Så bestämmer jag vilken av de här två punkterna som är punkt 2 och vilken är punkt 1. Och då väljer jag den här till punkt 2 och den där till punkt 1. Och så gör jag de här två markeringarna så att jag kommer ihåg. För det som är viktigt det är att man nu inte blandar mellan punkterna. Så då har jag y-värdet i punkten 2. Det är 125. Minus y-värdet i punkten 1. Och det är den här punkten. Så det är 5. Sedan är det x-värdet i punkten 2 så är det 42. Minus x-värdet i punkten 1 och x-värdet i punkten 1 är 2. Så då har jag 125 minus 5, det är 120. 42 minus 2, det är 40. Båda två slutar på en nolla. Så jag kan ta och dividera både täljare och nämnare med 10. Och gör jag det. Jag kan skriva det jag delar med 10 där. Jag delar med 10 där. Så får jag 12 delat med 4. Och 12 delat med 4 det är 3. Så k värdet för min linje det är 3. Sedan så vet jag ju att en rät linje kan jag skriva som y är lika med kx plus m. Så jag sätter in 3an istället för k så får jag y är lika med 3x plus m. Och Sen sätter jag in antingen den punkten eller den punkten i rätta linjens ekvation för att räkna ut m-värdet. Och Den här punkten väljer jag därför att det blir mindre siffror. Så Det blir enklare att räkna. Så y-värdet 5 sätter jag in. Det är lika med 3 multiplicerat med x-värdet som är 2 plus m. 3 gånger 2 är 6. Då får jag det till 6 plus m. Sedan tar jag minus 6 på båda sidor. 5 minus 6 det är minus 1. Och då så sätter jag in då minus 1 istället för m. Så får jag y är lika med 3 som var k-värdet x minus 1. Och där har jag linjens ekvation. Så svar eh, linjens eller den räta linjens ekvation. Ekvation är y är lika med 3x minus 1.